Hej och välkommen till Företagarens videoguide. Jag heter Samer och jag kommer från Jordanien. Idag ska vi tala om företagarens försäkringar, alltså hur man som företagare ordnar sin pension och kan få understöd vid arbetslöshet eller andra motgångar. Vi ska också ta upp de olika tillstånd som kan behövas för företagande. Pernilla, som själv är företagare, berättar mer. När du blir äldre kommer du att pensionera dig från arbetslivet. Den summa du får i pension baserar sig på hur mycket du betalat in som pensionspremie under ditt yrkesverksamma liv. Om din arbetspension är väldigt låg kan du ansöka om folkpension från Folkpensionsanstalten, vilket garanterar att du åtminstone får en minimipension. Ifall du tidigare jobbat som anställd är det din arbetsgivare som har skött om att betala din pensionsförsäkring. Varje månad har en del av din lön betalats in till ett pensionsförsäkringsbolag. Och den dag du ska pensionera dig har du därför rätt till pension för ditt uppehälle. På samma sätt har din arbetsgivare sett till att du är försäkrad ifall det skulle ske en olycka på arbetstid. Och det är din arbetsgivare som ansvarat för att företagets verksamhet sker i enlighet med lagar och tillstånd. Som företagare har du ingen arbetsgivare och det är du själv som ska se till att alla försäkringar och tillstånd är i sin ordning. Vissa skyddsåtgärder är obligatoriska medan andra är frivilliga. Till exempel får vem som helst starta företag inom vissa branscher utan specifika tillstånd, medan andra branscher är reglerade så att verksamheten kan påbörjas först efter ett godkännande av myndigheterna. Också en företagare behöver kunna gå i pension. Hur ska man försäkra sig om att i framtiden få en pension som det går att leva på? Företagarens pension ordnas via företagarens arbetspensionsförsäkring som förkortas FÖPL och i dagligt tal kallas för FÖPL. När man grundar ett företag behöver man inte automatiskt skaffa sig en pensionsförsäkring, men ifall arbetsinkomsten inom företaget överstiger ett visst belopp är pensionsförsäkringen obligatorisk. För närvarande, alltså år 2019, är regeln den att du måste teckna en pensionsförsäkring om din arbetsinkomst i företaget överstiger 7 800 euro per år. Försäkringspremien som ska betalas är inte obetydlig och ska seriöst tas i beaktande redan när du planerar att starta ett företag. Om du till exempel får 2 000 euro i vinst per månad i ditt företag ska ungefär en fjärdedel, alltså cirka 500 euro per månad, betalas i pensionsförsäkring. Då blir det bara 1 500 euro kvar per månad och då ska du ännu betala skatt på den inkomsten. Den summa du betalar in som företagare bestämmer hur stor pension du kan få ut varje månad sedan när du pensionerar dig. För att kunna få arbetslöshetsunderstöd måste en företagare ha en pensionsförsäkring. Vad händer när en företagare blir arbetslös? Alla arbetslösa i Finland har under en begränsad tid rätt till den grunddagpenning som betalas ut av Folkpensionsanstalten, alltså den instans som också kallas FPA eller Kela. Summan är för tillfället cirka 700 euro före skatt, vilket betyder att den är väsentligt lägre än en normal månadsinkomst. Företagarpensionsförsäkringen påbörjar insamlingen av medel för din framtida pensionering och ger dig också rätt till mera omfattande utkomststöd ifall du avslutar ditt företag och blir arbetslös. Ersättningen betalas dock ut bara under en viss tid.
För att ha rätt till inkomstrelaterad arbetslöshetsersättning som företagare behöver du ha FÖPL och en arbetsinkomst i företaget som uppgår till minst 12 816 euro per år. Vid denna miniminivå skulle du som arbetslös få en ersättning på ungefär 700 euro per månad, vilket är ungefär samma som dagpenningen från FPA. Det är först när ditt företag haft större vinst och du betalat högre FÖPL-premier per månad som den inkomstrelaterade ersättningen är fördelaktig jämfört med FPAs dagpenning. Som nyföretagare behöver du också ta reda på om det planerade företaget verkar i en bransch som kräver tillstånd. Varför krävs tillstånd för vissa företag? För vissa branscher krävs det att företagaren har tillstånd att bedriva verksamhet. Det här gäller främst branscher där man behöver trygga samhällets, miljöns eller konsumenternas säkerhet. Till exempel kan inte vem som helst starta ett företag som utför sprängningar vid byggarbetsplatser. Hantering av sprängmedel kräver sakkunskap hos den som utför arbetet. Och den här dokumenterade sakkunskapen ligger till grund för ett tillstånd som utfärdas av myndigheterna. Andra exempel på tillståndspliktiga branscher är hälsovården och restaurangbranschen. Myndigheterna kräver tillstånd för att säkerställa att de som ansvarar för människors hälsovård eller erbjuder livsmedel för mänsklig konsumtion har den kompetens som krävs. Företagarens pensionsförsäkring, alltså FÖPL, är en betydande utgift som måste tas i beaktande. En företagare måste ha FÖPL för att kunna erhålla inkomstrelaterad arbetslöshetsersättning. Vissa branscher är tillståndspliktiga för att trygga allmänhetens säkerhet.